men den här är från sent 70-tal någon gång, jag vet inte exakt när. Och har mekaniska, ett ETA-verk i sig som man liksom får vrida upp. Just det. Så en jättegod klocka. Alltså. Ja, verkligen. Ja, gött. Hälsa John välkommen. Tack så på mycket. På den här Göteborgs-turnén. Ja, underbart. Ja, jag har sett, jag följer ju på Insta och du spelar ju gitarr också. Amen. Ja, vi har lite mer gemensamt än bara klockorna. Det har vi. Ja. Där kan man också nörda ner sig. Om det. Ja, jag tycker gitarrsamlandet då, som man också hållit på med, har ju svalnat när klockorna kom in. Så, att, så nu är det ju faktiskt mest klockorna som... Jag har ju de gitarrerna jag behöver, om man säger så. Ja, så att, Det kan vi gå in på någon annan gång. Ja, jag menar det. Gitarrer. Ja. Ja. Ja, vad har du på dig idag då? Nu har jag på mig en tankmust. Ja, snygg. Ja, den är rolig faktiskt. Mm. Den här urtavlan är ja, jäkligt ball tycker jag. Just. Den kallas för lite, jag vet inte, lite slarvigt för lapis eller lapis lazuli. Mm. Men det är ju en typ av bergart, så det är ju inte en sån urtavla det är. Utan officiellt tror jag bara den heter blå. Mm. Och jag vet inte om du ser det, men det är lite liksom guldstänk. Just det, jag ser det nu. Ja. Just det, fan vad coolt. Ja, och där finns det lite spridda meningar om hur liksom det har kommit dit. Mm. Jag har försökt läsa på lite sådär, men det är ganska oklart. Vissa hävdar att det liksom har applicerats i efterhand. Mm. Och att och vissa andra menar då att det har patinerats på det sättet i vissa batcher. Just det. Sen har det även blivit en liten sån spider krackelering om man tittar riktigt noggrant. Mm, svårt att se med kameran. Ja. Men jag ser de där guldgrejerna. Ja, och jag känner väl lite sådär skitsamma hur de kom dit. Jag tycker de gör det. Det är nice patina på det liksom. Verkligen. Ja. Snyggt band till också. Är det originalband eller? Nej, det klaspen är original. Mm. Sen är bandet från Mollekin eller hur man uttalar det. Jättefina band. Ja, passar jättebra till. Sen är det här en ganska tidig variant av de här must tankarna. Mm. De har släppts i alla möjliga varianter egentligen. Just det. Och många har varit i kvarts, men den här är från sent 70-tal någon gång, jag vet inte exakt när. Mm. Och har mekaniska, ett ETA-verk i sig som man liksom får vrida upp. Just det. En jättegod klocka. Alltså. Ja, verkligen. Ja, den jag gillar kronan också, är väldigt snygg tycker jag. Ja, och de här. Framförallt den här urtavlan. Mm. Ja, precis. Så den är superrolig. Ja, verkligen. Vad fick du ta på den då? Den köpte jag av en gäst som du har haft här faktiskt, Mastak. Okay. Han har haft den innan mig. Okay. Så vi har snackat lite. Och, han är skön. Så, han är underbar. Mm. Den kontakten jag har haft med honom har varit supertrevlig. Så den har han haft innan. Och han hade den på en mesh-länk som jag har. Ja. Jag vet inte om jag har den här. Men det funkar väldigt bra. Ja, till det kan jag tänka. Men det var jättesnyggt. Mm. Själv har jag en Fredrik Constant. Rally. Men jag såg att du var ute och på Instagram såg jag att du var ute och slira på Spanska köket idag. Just det, ja. Då hade du din Chronolink på det. Ja, exakt. Ja. Exakt. Jag har ett gäng med mig. Men den var också med på bilden, va? Ja, min son hade den på sig. Jaha. Så att... Han är assistent, men han varit lite trött så att han uteblev idag. Ja, det för, klockan är ju ändå jag menar, 22 år och klockan är ett. Han är ute och suddade lite igår. Ja, ska vi dra igång lådan? Ja, men det gör vi va? Jag har med mig några stycken här. Ja, nice. Vi kan fortsätta med Cartier när vi ändå är inne på det. En Santos. Ja. Nu är de här säkert lite för små för dig för att testa, men du får gärna prova dem ändå. Ja, men jag är ju helt sålda på de här faktiskt. Ja. Sen jag testade, det var inte var Mastak som hade en sån också. Det var det säkert, han är lite kvarter precis. Freak så. Mm. Känns det som. Ja, jag satt ju, exakt. Ja. Ja, de är ju fina alltså. Ja, och jag har faktiskt testat mig fram lite där. Mm. Finns ju också lite sådär, kan ju bli lite hetskt. På vissa forum så att nej, men det är, man ska ha en karré-variant och det ska vara helt i stål eller det två. Det finns ju massa åsikter. Men jag har testat mig fram och den där är den som den sitter väldigt bra på mig. Ett jävla klassiker. Så otroligt snygg design på den här. Alltså. Och det är ju Galbé-varianten som den kallas då. Mm. Den har väl 20 år på nacken någonting den där. Och
tror väl att galbé innebär att den är lite, lite rundare. Mm. Och carré betyder väl kantig eller något liknande då. Mm. Men det där är faktiskt den som passar mig bäst. Det är referens 1566 heter den. Ja. Så den letar jag faktiskt. De är inte så jättedyra de här väl, eller hur? Jag vet inte vad de ligger på nu riktigt. Jag tror att jag gav runt 28 för den. Mm. Fast det är ju några år sedan. Så att det är ju... Ja, det är ju inte farligt alltså. Nej, det är grymt. Mm. Den är en, verkligen en favorit. Mm. Ja, det en förstår klassiker. Jag. Det förstår jag. Bra skick också på den. Ja. Mm. Den har bara det här små, liksom, på guldet, men just det blir ju... Mm. Ja, men det blir ju alltid så. Ja, och det är ju bara gött, kan jag tycka. Ja, så den är rolig. Ja, superfin. Sen kan vi väl hoppa in på lite Seiko kanske? Jajamensan. Alltid kul. Ja, det... Den där röda där ser ju ja, den rolig. Är ju, den är ju rolig. Det är en 6139. Mm. Ja, fin. Ja, den är... Det där är en... Mm. Den gillar jag verkligen. Mm. Och just den här varianten är ju en... 6139... 6030 heter den. Okej. Okay. Och... ja, länken där är från... från det är en aftermarket-länk från Ankle Straps. Ja, passar jättebra till. Ja, den är ju gjord liksom till den modellen kan man säga. Mm. För att passa. Den påminner väldigt mycket om originallänken. Men jag har inte lyckats hitta någon sån än. Jag letar febrilt för de är grymma de originallänkarna. Mm. Jag fick för mig att det var originallänken. Ja, men den är rätt lik alltså. Mm. Han har gjort lite modifieringar här. Liksom precis vid ändlänkarna. Just det. Där ser man att det skiljer sig lite. Just det. Men väldigt nice. Och det som är kul med den här 630-varianten, den har några detaljer som liksom skiljer sig lite från de som kom efteråt, 6031 och 6032. Och jag vet inte om du ser precis vid kronan där, att det är en liten urfasning. Ja, just det. Det kallas att den har ett notch case. Ja. Och det fanns bara på de tidigare varianterna. Okej. Okay. Sen så står det proof på urtavlan och på baklocket. Mm. Och det tog de ju bort sen. Okay. Ja, det har du säkert koll på. Nej, det har jag inte med. Det fick ju inte heta proof. Det, okay. Det, för de är ju inte vattentäta de här rackarna. Ja, så de bytte ju till resistant eller något sånt där tror jag sen. Snyggt med röda siffror i datumet där också. Ja, det är nice. Det är nog bara lördagen som är röd. Ja, det kanske är så. Tror jag. Jag skulle just komma till det och fråga om det var så. Ja, så finns det på engelska och kanji då. Och där var det datum, ska vi se här. Och där, ja. Ja, just det. Så det är lördagen som är röd. Just det. Ja, så den är jäkligt. Den är grym. Den är grym. Vad ligger sådana där på då, tror du, ungefär? Just den här kan ju springa iväg lite. Mm. Den är ju väldigt fint skick, den här. Det är bara synd att jag inte har originallänken. Nej. Men det är jättesvårt att säga. Det finns ju massa olika utföranden av de här Pogue-varianterna. Mm. Mm. Den med gul är väl den som är vanligast kanske, som folk känner igen. Och just det. Det finns det ju blåa och den här kallas väl Coke eller Black Pogue och sådär. Ja, jag vet inte riktigt. Men, jag vet inte. 10 kanske? 10-15. Ja. För en i bra skick. Och så kan du säkert titta mycket billigare också. Mm. Jag såg en liknande på Klocksnack för ett tag sedan och den gick väl för 15 av den här. Ska man ha den här vill man ju ha så här bra skick åtminstone. Ja, den är ju supertrevligt skick faktiskt. Och alla kanter är ju sylvassa fortfarande och sådär. Det är bara länken som stör mig lite. Ja, men jag fattar när man inte har riktigt. Det är ju... Jag fattar det. Ja. Ja, det vill man ju ha. Alltså den är trevlig. Mm. Och länken är väldigt god. Vi hoppar väl vidare. Ja. Kan ju ta en från samma årtal, 1970. Mm. Snygg. Ja, en gammal dykare. Mm. En 7005 heter den. Okej. Okay. 60-tal eller? Ja, nästan. Den är från 70 så att de kom väl, jag vet inte om de kom där i slutet på 60-talet. Ja, just det. Men jag vet att de producerades en bit in på 70-talet också. Mm.
Och ja, den heter 7005-8050 heter den, okay. Den där varianten. Och det är samma där, sådana små detaljer som är lite roliga. Att du ser på uttalandet att det står proof istället för resistant. Sen får jag göra en sån liten klassisk Seiko shuffle för att få liv i den där. Ja, just det. Kommer hem på ett tag. Mm. Det är schysst. Det som är kul med den tycker jag är ju är boettformen är så, caset är så jädra coolt. Mm. Och bandhornen och en bra storlek. Den satt jädra snyggt på dig tycker jag. Ja, tack. Ja, det var verkligen schysst. Är det 38 eller vad är det? 36 till och med? Ja, den är nog 38 tror jag. Ja. Där omkring. Ja, den sitter jättebra. Ja. Den har väldigt korta bandhorn så den, ja, just det. De är ju väldigt snäva liksom ner mot armen. Mm. Så egentligen sitter den ännu bättre på ett sånt Tropic Rubber tycker jag. Men jag har haft den på NATO ett tag. Varför tycker du det är så roligt med klockor då? Nej men jag tycker nog egentligen att det som är kul är liksom hela inramningen av allting på något sätt. Mm. Att du och jag sitter här och tjötar nu och att, att det finns så roliga trådar på massa forum och att folk är så schyssta och liksom så här. Eller folk kan väl vara lite så tykna också. Men, jo, men det finns ju, men generellt sett tycker jag alla är jävligt sköna som håller på med klockor. Jag tycker det med. Ja. Och det är liksom den här viljan att hjälpa till eller att man kanske vill glänsa med sina kunskaper, det vet jag inte heller, men det är skitsamma för det är kul. Man tar åt sig kunskap och det man kan själv bidra med något ibland och liksom så bantar man ner allt det här till en liten sån här sak liksom, som du har på armen och som du blir glad av när du tittar på. Så det, för mig är det nog bara hela liksom, sammanhanget på något sätt och den här manicken som är, ju är så fascinerande. Nej, jag håller med. Byter du varje dag? Ja, men det gör jag faktiskt. Ja, eller ibland kan jag nog få lite feeling på någon och ha några dagar, men ibland blir det ju flera per dag också. Det osunda beteendet som jag har sett hos många som har varit. Ja, visst. Ja, det är, man kan byta flera gånger om dagen. Ja, hur jobbar du? Nej, jag kör en varje dag. Ja. Faktiskt öppnar upp lådan och liksom, vad blir det idag, känner jag för. Ja. Jag failade den här OVG Mars vändan i år. Mm. Och råkade testa en, det var asklantigt men då var jag rökt och det var lite skönt. Ja, på ett sätt är det ju skönt. Jag fixade det inte heller. Nej, du hade någon, vad hade du för någon? Du hade någon sån här. Jag fick någon konstig Kina-klocka av någon polare. Ja, du hade någon såg ut som någon sån där Richard Mill-bluffa liksom. Ja, just det. Det var svårt alltså. Det är gött att bli. Ja. Vill man ha utmaning så, så kan man ju ha det om man vill. Ja. Ja, men vi kan ta en Seiko till då. Mm, det tycker jag. Det här är en 7548. Från... Den är från 1981, så den är också... Snygg. Ja, de är så jädra bra de där. Är det svart eller brunt tal? Det är svart då? Ja, den är svart. Men man får ju lite brun känsla. Ja, och den... Om du tittar på indexen och liksom tavlan och allting så har ju den slitits väldigt snyggt. Verkligen. Och det som är kul med de där är ju också att... eller den där är att... Ja, precis länken där. Det är en sån Seiko Z199-länk. Och den förhöjer ju verkligen känslan på hela klockan. Ja, verkligen. En grym länk alltså. Ja, den här var cool. Ja, den gillar jag verkligen. Det är väldigt mycket... kollar man på de här SKX-linjerna och så ser man ju mycket var det något kommer ifrån. Ja, exakt. Och det är ju en kvartsare det där. Ja. Som de... byggde vidare på från den här 6309 eller 6306-plattan som de modifierade till en kvartsklocka då. Mm. Så det är ju en grym kvalitet för att vara en kvartsklocka då. Så jag tycker du får en jädra rejäl och god känsla av den. Och även länken har ju solida mittlänkar. Så den har ju säkert hållit... Ja,
Läskig krona också, ordentliga grejer. Ja. Mm. Så den, ja, den där har mycket handlingstid faktiskt. Ja, det kan jag tänka mig. Den sitter på, det är verkligen en biter. Mm. Ja, den är grym. Mm, verkligen. Ja, vad ska vi ta sen? Kan nästan du få välja. Någon. Ja, jag tänker du har ju en Explorer där, den kan vi kika på. Ja. En Explorer, mm. En ska vi se, 114-270. Okej, okay. Mm. Lite nyare då eller? Ja, den har, den är från 2007 den här. Mm. Så att den har ju lite attribut från både de nya och de gamla. Just kan man det, säga. Ja. Den har ju den här rehot, den här ingraveringen på insidan finns ju med. Jag vet inte om man ser det riktigt här. Nu är den lite... Sen har den ju den gamla länken, mm. som jag personligen tycker är rätt god. Den är schysst. Ja, jag tycker det. Mm. Ja, men jag gillar de här. Ja. Jag tycker det är liksom... Samtidigt, den känns inte för liten heller liksom. Nej, den är sjukt. Mm. Det är så allround det kan bli tycker jag. Just det. Och den får också mycket handelstid. Mm. Den passar inte allt. Ja, den är riktigt sober och schysst alltså. Ja. Sen är det lite kul, jag har ju följt din kanal sedan du började. Mm. Och du hade ju med Berns ett avsnitt. Just det, ja. Som ju pratade väldigt gott om den här lilla Explorers-klubben. Just det, exakt. Mm. Det kan man kolla på det avsnittet om man suger. Men också väldigt, på tal om det här liksom goa gemenskapsgrejen. Ja, det finns en väldigt trevlig tråd på Klocksnack med Explorers Club då. Mm. Så det tycker jag man ska kolla in om man har en Explorer och gillar att vara ute i naturen. Fredrik är en härlig person. Ja, han verkar underbar. Jag har aldrig träffat honom. Nej. Men han är superhärlig. Mm. Ja. Och det är väl... det är väl också en sån där... Jag vet inte om han har kvar den, men jag vet när han var med så hade han ju en 10-16 Explorer på armen. Och just det är väl liksom... Jag vet inte, han flippar ju en del så här så man hänger inte riktigt med, men jag vet inte om han har kvar den. Nej, det är väl målet till slut att hitta en sån också, givetvis. Men det är otroligt just... fint skick på den, kommer jag ihåg. Ja, ja det kan jag tänka mig. Nice. Det har förstått så är han ju väldigt noggrann och sånt. Mm. Ja. Men det är kul. Men är en Wimbledon eller vad heter den? Ja, stämmer bra. Just det. En modern Datejust. Mm. Det är den enda nya klocka jag köpt. Mm. Ja, de är fina. Jättefin. Ja. Den köpte jag faktiskt, du får dra den ovanifrån liksom så. Så, ja. Det är man blir lite lurad där. Ja, på GMT:n och subben och de här så har de ju en sån. Just det. Just det. Men den här drar du bara framifrån. Ja, just det. Den är jag jättenöjd med. Mm. Den här är ganska ny va, eller? Ja, den är... Ska vi se, den köpte jag faktiskt... för att, när jag blev sambo med min sambo när vi flyttade ihop. Mm. Så tyckte jag att det måste vi fira på något sätt. Eller det måste jag fira på något sätt. Ja, det måste du fira på något sätt. Ja, precis. Så då lyckades jag få tag på den. Köpte du en ny då eller? Ja, så den köpte jag helt ny. Så den har bara varit hos mig. Mm. Det känns lite kul också att ha en klocka som man kan få slita lite på själv. Mm. Så allt det som har kommit till där, det är någon liten... Mm. Ja, den känns, det är inte så mycket som har hänt än, men det som syns på den i slitageväg, det har jag gjort. Ja, det är lilla det. Ja, är väldigt trevlig. Och jag tycker, jag är jävla fan av de nya... De här moderna Datejust-klockorna alltså. De här länkarna är grymt goa. Ja, det kände du nog när du... Ja, jag sitter ju jättebra. Ja, de är riktigt trevliga. Mm. Ja. Om du får välja, oavsett pengar då, du får en säck med pengar, vad blir det då? Jag visste att du skulle fråga detta. Mm. Men... Jag skulle... jag vet inte. Alltså. En 10-16 har jag varit sugen på i flera år. Mm. Liksom.
Ja, man ska ju gå med hjärtat, det behöver inte bara vara med plånboken. Nej, någon sån här liksom 57 eller 11 eller sådär som man kanske har suktat efter någon gång. Jag skulle inte våga gå runt med dem ändå, så det hade bara känts dumt. Men däremot så tycker jag det är kul med... Just det, du la upp för ett tag sedan en bild på Paul McCartney. Nej, på Nakonaut va? Mm. Nej, det var någonting sådär. Det. Vad har Paul McCartney för klocka? Han har ju Nakonaut. Hans Aquanaut hade varit kul att ha. Jag är ju hardcore Beatles-fan, jag har ju dem liksom det här. Mm. Eller typ... Ja, men det är ju en kul klocka att kunna komma över. Mm. Ja, och jag ser ju mer värde då liksom... Eller typ Brian May har ju också liksom haft, eller har en sån här 75-48. Mm. Hans sån här. Ja, just det. Eller Keith Richards Panther eller sådär. Det hade varit kul att komma över någons klocka mer. Ja, det. Men det var en ny vinkel på det. Ja, coolt. Ja, men jag tycker sånt är kul. Det är liksom... Det där runt omkring tycker jag är liksom det som ger ett mervärde på något sätt. Ja, absolut. Men den frågan är så jädra svår, jag vet inte. Du då? Har du svarat på den här själv någon gång eller? Jag har svarat på den. Jag går ju mellan Patek och Rolex Rainbow Daytona. Jaha, liksom. Så jag hoppar lite olika där. Så det är nog dagsformen som avgör vilka. Det känns som att du skulle kunna... Och Nakonaut också skulle jag vilja ha en orange med orange gummi. Ja, det finns att plocka av. Det känns som att du skulle kunna rocka den här Nicolas Cage. Jag har sett den. Det är också någon sån här Daytona med så här diamanter och som har någon orangeaktig leopardrem på. Ja, det måste jag kolla upp. Det känns som att du skulle kunna rocka faktiskt. Ja, den måste jag kolla upp. Ja, vi har ett par kvar där. Ja, jag kunde inte motstå den här liksom. Swatch. Men det var egentligen den här jag tyckte var så jag tänkte att men det här skulle jag ändå kunna använda. Snyggt band till. Jättesnyggt. Passar jättebra. Ja, det är ett sånt suede eller mocka läder egentligen. Mm. Så jag tog bort det som satt på och satte på den. Just det. Och jag tycker att visst sitter den rätt gött med det. Verkligen. Som en smäck. Ja, och jag tycker den är lite... Just den, det här är ju Jupiter heter ju den. Ja. Och jag tycker att färg... Jag diggar den faktiskt. Mm. Jag tycker det här är ett roligt koncept. Ja. Ja, men jag håller med. Faktiskt. På alla sätt och vis. Kul att det händer något i klockbranschen. Kul att det händer någonting som alla kan ha råd med. Mm. Och kul att liksom kidsen då som inte har råd med originalet kan alla har fått känna på lite. Ja, precis. Vad de kan spara till. Och så har de lite det här med uppe, liksom att men det är de här utvalda butikerna och den här lilla bilen som kör omkring och så, ja, men det som gör det. Men jag tycker det gör det bra. Det är superrolig event och reklamgrej tycker jag. Ja, och jag måste ändå säga, jag hade inte så höga förväntningar. Utan det har varit lite sådär plastigt och Adrian på Bark & Jack, om du har kollat in den kanalen, han köpte ju en sån där. Han flög av och sådär. Jag tänkte, vad fan, jag får testa. Och jag tycker den är nice. Mm. Jag har aldrig haft någon speedy nämligen. Nej. Och vad jag förstår så är det ju de proportionerna som är. Så gött att testa och en liten rolig ballvariant. Så. Jag har aldrig haft någon speedy, fast jag är kronograf-fan. Så. Men det, så att, ja, det kommer väl kanske. Det gäller att hitta den här som de sålde på Kaplans nu här i höstas var ju jädrigt ball. Den här historien med den här piloten som har haft en 10G eller vad det var. Den roligt. Gick ju inte så fasligt dyrt heller. Nej. Så det gäller ju att hitta de där goa. Men den är rolig. Jag tycker den nya guldvarianten är nice också. Ja. Här i bilhandlarfest liksom. Bilhandlarfest. Så att, ja. Ja, det är goda klockor faktiskt. Ja. Sen har vi en kvar och det är kanske den knasigaste av dem allihop. Men kanske på ett sätt den viktigaste också. All right. Det är ju så svårt att sätta fingret på ibland vad det är som gör att man gillar någonting. Mm. Men i det här fallet så är det väldigt tydligt och det här är ju märklig klocka på många sätt. Det är en Camel Trophy. Just det.
90-tal kanske, eller? Ja, det skulle jag säga. Mm. Det fanns ju en tävling som pågick mellan 1980 och 2000, tror jag. Mm. Ja, jag kan ha fel. Men då var det ju Land Rovers som körde i liksom hård terräng. Mm. Camel Trophy. Ja. De tävlingarna. Mm. Och så släppte de även klockor, såna här äventyrsklockor. Ja. Och jag... Det här är lite boven liksom i mitt intresse, kan man säga. För när jag var liten så hade min styrfarsa en Camel Trophy. Jag tror att den han hade hette Super Chrono Alarm. Mm. Jag vet att det finns en på Klocksnack som hade på sig en sån på i OVG March. Mm. Jag kommer inte ihåg vem det var. Affe. Tror, ja, jag vet inte. Så, den dök i alla fall upp varje dag där. Mm. Och det var så jävla gött att se den klockan. Mm. För jag får såna barndomsminnen alltså. Ja. Och jag hade själv en sån här gall eller gul eller vad de heter. Mm. Färgglada med kardborreband och vridring och liksom både digital display och analog tavla. Men så hade ju min styrfarsa en sån här då som satt så gött och liksom hela den här marknadsföringen. Jag kommer ihåg de här reklamfilmerna som gick för de här klockorna när de satt liksom på någon sån här cool snubbe med hår i arm typ och som körde sin Land Rover. Ja, just det. Men jag kommer också ut i ökten och... Ja. Och sen så dök den där upp helt liksom ny med låda och helt oanvänd för ett par år sedan. Jag tror det var på Blocket jag köpte den. Så då slog jag till direkt. En fint skick. Den är fortfarande ny. Ja, den är superfint skick. Mm. Och den är ju skum på många sätt. Ja, men det är så här bronsring och högpolerat case. Och... Ja, den har liksom DNA från alla olika. Liksom allt från Breitling till Cartier. Liksom, jäkla blandning. Ja, det är... men jag tycker bara den är så jävla goa. Ja, jag fattar känslan. Ja, och jag har alltid lite span på den där, för de går ju på Tradera emellanåt, oftast för noll och ingenting. Men i grund och botten så var det nog ändå helt okej klockor. Jag vet att några hade ETA-verk i sig, några hade Miota-verk och det här vet jag inte riktigt vad det är i faktiskt. Så jag tror ändå att det var hyfsad kvalitet på dem. Jag tycker de är skitballa. Ja, det är roligt. Faktiskt. Roligt. Ja. Ja, vilken, om det börjar brinna då och du bara måste slita mer igen, vilken blir det då? Ah, shit alltså. Mm. Med hjärtat eller med pengen? Ja, det är ju frågan alltså. Ja. Jag tänker också lite så här, vilken kan jag verkligen inte få tag på sen igen? Mm. 6139 tycker jag är... Den är jag... Den har jag svårt att se att jag skulle hantera att den brann upp. Mm. Så det kanske blir den då. Mm. Sen klart att jag hade kanske tjänat lite på... Ja, den. Men... ja, den eller... Wimbledon Datejusten tror jag nog det hade varit faktiskt. Ja, du hinner väl få ta två då, den och den. Det var schysst. Grattis. Ja, Jons, fan, supertrevligt att ses. Ja, jävla roligt alltså, äntligen. Ja. Tycker vi säger så för idag. Ja. Ja. Ha det bra. Tack, ha det. Ja.